Fuck you, jag är detektiv. Försvinn. Alla hörs på sina vapen, så kan jag skjuta någon som faktiskt gör det. Nej, jag vågar inte göra det nu. Nej, jag vill inte. Marcus, Marcus. Vad är det? Där. Holstra. Nej, jag kan göra något bättre. Där, var detta. Du bara slänger min granat också. Majestan, holstra. Nej, jag har denna. Så du har inga vapen. Men du har tillbaka ditt vapen. Holstra helt. Holstra helt. Jag kan skjuta dig. Jag gillar inte dig. What the fuck, Rale? Ja, här har vi Kevin inte holstrad. Kevin inte holstrad. Kevin inte holstrad. Kevin inte holstrad. Jag borde inte heller holstrad. Jag är holstrad. Nej, du är inte alls. Nej, du har crowbar. Wow, Kevin har vapen. Kevin shotgun dör honom. Du har vapen. Du har dödas. Du har crowbar. Vad ska jag stoppa? Stoppa upp dig ett aning. Ta tyst nu. Kom hit, Rale. Jag borde inte. Hej, Kevin. Kevin, jaga mig. Jag flyr iväg. Vad, du jagar mig med crowbar? Nej, sen går jag till dem till höger. Va? Jag är här. Jag till dem till höger. Jag har till dem andra. Ja, förlåt, förlåt, förlåt. Phil, jag vet inte märka att Phil är död eller inte här. Va? Jag är... Va? Oj, för fan. Phil är fullt. Phil har vapen. Jag är här. Jag vågar inte hålla sig för förra gången skjuten. Phil var borta. Phil var här hela tiden. Nej, Phil var där hela tiden. Fuck. Fan skit. Han borde bli borta. Alltså, jag borde... Kevin och Phil. Kevin och Phil är traders. Jag stod. Kevin och Phil är traders. Jag säger det nu. Jag stänger det. Jag borde göra väldigt mycket. Kevin och Phil är traders. För det är inte efter mig då, jag sticker iväg. Alla får förutom du. Okej, Filip är med mig. Kevin är 100% trader. Kevin och Lalle är traders. Kevin och Lalle är traders. Varför vill du inte springa iväg? För det är efter mig. Jag skjuter mig. För det är inte efter mig. För det är inte efter mig. Du har ingen rätt att skjuta mig. Jag säger för det är inte efter mig. Vem är där borta? Men Ralle, vad gör du? Både Ralle och Kevin. Du kutar iväg och skjuter mig. Men gör det, Kevin. Draken bara följer efter mig. Jag bad dem. Okej, jag stinger då. Låt. Så Abudi ska vara helt själv i en hörna. Vill efter, följ efter. Nej, jag vill bara att ni inte skulle följa efter mig. Varför du ska göra det, Kevin? Ja, då kolla på Kevin. Kevin är... Okej. Vad är Abudi då? Jag sköter för att följa efter mig. Jag sa till dem att följa efter mig. Hej, Fille. Vad får du en CF i det här? Jag följde efter. Jag skulle inte det hållet, men du sköt mig. Vad fan? Ralle. Tänk en roll. Ralle. Nej, det var Marcus. Han tog vägen. Han är långt ner till vänster, tror jag. Jag visste det. Eller? Nej, det var du. Kolla honom. Jag håller på. Du som är där inne, kolla honom. Fille, kolla honom. Det gör det. Kolla honom. Kolla honom, Fille. Ja, han var innocent. Var bor du? Vet du det? Så du där har precis en innocent, Fille. Uppenbarligen. Fille, jag trodde du skulle springa iväg från det hållet. Fast bara jag satt kunde ju inte, för man vet att Macke kollade kroppen. Nej, var, innan där, var det Fille och Fille igen? Nej, jag var inne sen. Men jag rallade igen. Det var jätteeffektivt. Abori. Jag såg Abori där, jag blev så jävla förbannad. Jag var bara tvungen att skjuta. Failen var inte. Rally, det är inte så att jag dödar tre pers så du kan döda resten, eller hur? Nej, jag ska döda Bodi. Alltså Bodi, du är så jävla äckligt. Vad fan? Jag springer iväg hela holstern och ni får efter mig vapen. Ja, för att du... Ja, Bodi, varför anklagar du mig? Ja, för varför anklagar du dig? För att du var inte där från början. Ja, men jag tar inte dig, okej? Okay? Vad anledning? Du är så jävla suspicious. Ja. Jag var helt rädd. Jag vill inte skjuta Bodi nu, han är fucking dålig innocent. Ja. Jag gillar... Jag sa vem som var traitors. Jag sa först Kevin och Fille, så Kevin och Ralle. Du säger jag. Men du följer efter mig. Ja, men du har ingen rätt att gå iväg, du har ingen rätt att gå iväg. Du har ingen rätt att gå. Ser ni Fille eller Ralle får ni döra dem, jag bryr mig inte. Jag detektar. Vi ska säga vem av oss. Är det jag? Jag är med Ralle nu, fan. Macke. Jag skjuter Mackan avkör. Jag var med Ralle. Okej. Det där var inte alls RDM. Du tyckte skjuta Marcus för att han avgår. Jag får skjuta. Alltså jag borde ju... Alltså jag borde ju... Kan man reporta folk på detta? Jag dödar tre innesen. Ja. Majsson, kan du komma? Jag var till och med avgård. Vad är det? Du fuckar upp det är allt. Kan du komma? Ja, förlåt. Jag var AFK. Confirm it dead. What the fuck? Ja. Jag lyckades verkligen döda tre innocents. Vad borde?
Men du tänker dig, det var jag och Ralle förra rundan. Fan. Kik aktivera den saken. Kevin. Kevin höger. Tyst med dig. Borde vänster. Kevin fan! Vad fan skulle jag veta att han stod där? Jag sa höger till dig. Jag trodde du skulle ljuga. Nej, han har, de har. Skulle du säga det? Jag var lojal mot killen som dödade 3 innocent. Och mig själv. Nu jag vinner detta. Till vänster, bakom dig. Käften, Ville. Ville. Vad gör du då? Men, vad säger ni så? Vad säger ni det? Han dödar 100% han dödar 100. Han har 700 karma, alla han dödar alla, verkligen. Jävlar, borde 744. Det är värt att inte killa honom varje gång. Ja. Då reset då. Min, kom ihåg, abudit karma. Vi vandrar. Ta den i huvudet. Vi vandrar.